Och här i så fortsätter vår temavecka om självmord. Och det är så att varje dag så tar fyra personer sitt liv här i Sverige. Och det är också ett faktum att Den psykiska ohälsan bland unga och antalet självmord ökar. Och det ska vi tala om nu tillsammans med Martin Forster, du är psykolog. Inriktad på barn och unga. Mm. Välkommen också Ebba -Kilgren. du är elev på Södra gymnasium här i Stockholm. gymnasium. Ni har eh, tagit flera initiativ kring just eh, psykisk ohälsa bland unga. Och Du ska få berätta om det alldeles strax. Jag tänkte bara höra, Martin, det här med att självmorden ökar bland unga. Mm. Hur stor är den ökningen egentligen och vad handlar det om? Man vet inte om den ökar. riktigt. Det man har sett är att Den sjunker i alla andra åldersgrupper. Men just unga 15-24 där har den legat still. Och på senaste åren har Man kanske sett en liten trend till viss ökning. Och Självmordsförsöken har i vart fall ökat. Så, Så att, eh, det, är, det är tydligt att den inte sjunker, åtminstone i, till skillnad från övriga grupper. i samhället. Men när vi pratar om psykisk ohälsa, bland unga, vad är det vi egentligen pratar om? då? Ja, den psykiska ohälsan det är ju att man mår dåligt. Eh, ofta handlar det om det oro, ångest, depression. Och den har definitivt ökat bland unga och unga vuxna. Jag tänker, Ebba, ni arrangerar ju en temakväll om just psykisk ohälsa tio år. Vad var bakgrunden? Varför gjorde ni det här? Ja, alltså Jag var ju med i sociala utskottet, eh, som är en del av och Vi har till uppgift att arrangera olika evenemang olika event för så att människor kan ses, att man kan träffa varandra från olika klasser och sådär. Och då så kände väl jag och några andra att det kändes väsentligt att göra någonting kring psykisk ohälsa för att det är ett fenomen som finns bland unga. Det är precis, enligt statistiken så finns det ju, och jag kan även känna det i min omgivning att det existerar och då kändes det som någonting relevant att också göra något av. Ja, vad, var det för, vad riktade ni in er på? Vad är det för känslor och, och tillstånd som, som, som du upplever finns bland unga idag? Ja, alltså, det finns ju på väldigt många olika nivåer vet jag och på väldigt många olika anledningar av väldigt många olika anledningar. Men, men vi, vi hade bland annat en föreläsning om stress, depression och ångest därför att det är någonting som jag vet att alla kan relatera till på ett eller annat sätt. Även om inte alla har befunnit sig i de djupaste liksom dalarna så mår alla dåligt ibland. Och därför kändes det i alla fall som en väldigt bra bas att ha. Mm. Men Martin, vad beror det här på? Då? Du säger att Det ökar bland unga. Mm. Det, det finns ju många bidragande förklaringar. är ju alla överens om. Och det är osäkert vad som egentligen är den största förklaringen. Men den bästa kandidaten i alla fall, det är ju att arbetsmarknaden för unga har ju blivit så mycket sämre. För 20 år sen kunde man gå ut gymnasiet och, och ganska lätt få ett jobb. och idag är det väldigt svårt. Så att den där oron den sipprar ner. Man vet att det är svårare att liksom få jobb. och Man måste plugga vidare Man måste få ett bra betyg. för att komma in på rätt skola. Den här pressen har ökat väldigt mycket under den senaste 20-årsperioden. Så man kan med fog säga att det ställs högre krav på, på dagens ungdomar? På det sättet, ja. Absolut. Hur hanterar ni det då i plugget? Hur pratar man om de här frågorna? Ja, alltså det är ju... Just det, så skolan gör kanske ingenting i sig nu pratar måta... ni om det här med framtiden och möjligheterna att få jobb och behovet av att få bra betyg på nästa prov och så vidare. Ja, alltså, I många fall, alltså de här valmöjligheterna som finns idag som är, kan jag på många sätt tycka är fantastiska. Alltså, vi har möjlighet att resa, vi har möjlighet att, att hitta, att göra så otroligt mycket saker. Ehm, framförallt om man har det så pass bra som vi har det i det området av Sverige och så. Ehm, men Samtidigt, om, man inte känner att man, om det inte känns meningsfullt om man har en period där det känns saker och ting inte känns meningsfulla eller man har dålig självkänsla och så vidare, då blir de här möjligheterna som en ytterligare påtryckning. Och Det märker jag väldigt mycket av, att det finns stora klyftor i, i psykiskt mående, och att det också blir en förutsättning hur man... Mycket man kan ta till sig av alla de här olika möjligheterna. Men Tänker man så här: Om inte jag får A på det här provet, så kommer min framtid gå åt pipan. Så det är nog väldigt olika eh, mellan vilken, vilket, vilket socialt sammanhang man befinner sig i. Och det där visar tycker jag, väldigt mycket hur viktigt det är med relationer och vad man pratar med varandra om att det finns ett öppet klimat. Jag går ju en estetisk linje. Och där så spelar vi ju teater och vi pratar väldigt mycket om känslor och vi spelar mycket med känslor. Men det jag kan jämföra med de som går till exempel i natur eller samhällsklasser att det finns ett annat en annan prestationsångest där eh mm. uh, har jag i min känsla. Jag tänker på att ni satt er ner en kväll och pratade just om psykisk ohälsa och det är ju kanske inte det vanligaste ämnet så man vad, vad kan det här betyda tror jag, att man faktiskt sätter sig ner och pratar om det. Jag tror det är jättebra. Alltså, eh, det finns exempel på insatser som är ganska eh, korta och enkla, föreläsningar, information och så där, som, som betyder mycket. Och Bara att mötas, att, att ämnet kommer upp, gör ju att någon kanske vågar berätta att jag mår dåligt och så. Så det är jätteviktigt. Hur ska man hantera det där som förälder? Ja, om, om det nu är så att med rådande betygssystem och hur, mm. att arbetsmarknaden faktiskt ser ut som den gör, hur ska man stötta sina ungdomar att klara sig igenom det här med bibehållen hälsa? Ja, alltså det finns ju undersökningar där man sett att eh, ungdomar upplever att eh, lärare betonar att det är viktigt att få höga betyg ganska direkt. Och föräldrar gör det, men kanske inte lika direkt, utan det kommer liksom mellan raderna, så där. Eh, att det är viktigt att man klarar sig bra i skolan och så. Eh, så att jag tycker att man ska vara uppmärksam på vad man kommunicerar mellan raderna här som förälder. Ska man förälder. inte kommunicera att det är viktigt med skolan? Jo, men det är viktigt att känna sig engagerad och göra det man tycker är intressant. Det är viktigt och att man som förälder ska stärka det engagemanget. Däremot, att få A i alla Ämnen är inte viktigt. Vi pratade om det här att Kraven är annorlunda nu än vad de var tidigare. En annan sak som kommit in är de sociala medierna. Vi har ju Facebook, Instagram, Twitter, allt vad det är. Kan det här på något sätt påverka negativt den här stressen som finns? Mm, det kan det. Det finns ju också undersökningar om det. Att sociala medier, beroende på hur man använder dem, kan ju också bidra till att man blir väldigt fokuserad på sig själv och sitt eget värde. Och hela tiden jämför sig och hela tiden söker en bekräftelse och så. Kan inte man... det vara bra? Nej. Tyvärr. Han det, är det är tvärtom. Däremot, om man, om man använder sociala medier som en, ett medel för att ha kontakt med vänner och så, det är ju bra. Men, ja. men jag tänker, jag bara börjar med att det genomskådar hela den där självkulturen och allt möjligt. Att det liksom ändå bara är en bild av en verklighet som man skulle vilja ha själv kanske, men som inte alltid stämmer överens med verkligheten. Jo, alltså, det, man förstår ju kanske. Det är ganska, jag har vare sig Instagram eller Twitter. eller sånt där. Men jag ser ju på andra... att liksom, Det är klart att Jag förstår att när jag ser en bild som är superhärlig att den här människan inte har så dygnet runt. Liksom, lever så. Men det, det, det blir ändå något konstigt i det där med att man, när man är med vänner att det finns en vilja att eh, ta en bild ur en viss vinkel på ett visst sätt för att man ska framställa någonting som egentligen inte är verkligheten eller hur det egentligen ser ut. Det visar så otroligt lite. Och att man på något sätt skapar en så här distans från verkligheten, det tror jag faktiskt. Mm. Är det Om vi nu har lite så här handfasta råd hur man ska mm. förhålla sig till sin ungdom om man har en hemma som kanske målet lite halvkass... Du sa ett det där med hur man ska kommunicera kring skolan. men också Ska man säga till att nu lägger du av alla sociala medier? Är det en bra väg? Jag tror det är svårt. Svårt sätt att kommunicera. Men man ska väl... Kunna erbjuda kanske andra saker, eh, göra andra aktiviteter och var, själv vara tillgänglig för att prata och umgås med sin ungdom. Det är väl det man kan göra framförallt snarare än att förbjuda sociala medier. tror jag. Eh, och Sen är det väl bra om man kan prata om de sociala medierna också och visa vad man tycker om det. Men, vad kan men... man göra mer då? Eh, alltså, framförallt det man har sett viktigt för ungdomars psykiska hälsa när det gäller familj och föräldrar är ju att föräldrar är där. Att De finns där. och sen så kanske man inte i tonåren hela tiden vill vara med ens förälder men att de är där och eh, gör det möjligt att prata, gör det lätt att prata så att man inte känner att man eh, liksom, eh, bara blir anklagad eller så. om man tar upp saker som är jobbiga ju en sån här enormt viktig plats då under hela de här tonåren. Så, vad kan skolan göra då för att just ta tag i det här med psykisk ohälsa? Ja, det är, många saker, som är alltså många saker som har hänt i skolan de senaste åren. Det finns inte längre tvååriga program, eh, betygssystemet har förändrats flera gånger och betygshetsen är stor i skolan. Så att dels är det ser det på det planet att skolan som helhet behöver ändras. Sen så den enskilda läraren kan ju är ju en viktig relation för eh, elever. och det vet man också påverkas. Att Om jag som lärare investerar i att försöka lära känna mina elever och få en relation till varje elev, det är oerhört viktigt. Och också att jag hjälper dem att fokusera mer på själva ämnet att bli intresserade i det och därmed släppa lite grann fokus på vilket betyg jag ska få. Vad ska jag lära mig för att få det betyget? Är Då det mycket betygshets som du känner? Ja, så det är hets på många olika sätt. Alltså, inte bara betyg. Alltså, Det finns olika saker som du, man på olika sätt kan mäta eh, hur bra man är. Det kan vara likes det kan vara betyg, det kan vara hur man ser ut, det kan vara träning... Det, kan, det finns olika sätt att kontrollera eller det finns olika saker som utåt sett betraktas vara nu är är en bra människa. Eh, och jag tror att det är precis som, som du säger. att att just när det kommer till skolan att man faktiskt inser att den kunskap jag får ska jag med mig hela livet. och Att hitta ett förhållningssätt till det man lär sig, som inte bara är just det här korta... Man försöker hitta tillbaka till vad som är viktigt för en på riktigt. Och där är ju föräldrar också jätteviktiga. Att så här, ha Grundinställningen i att mitt barn ska må bra. –man skulle kunna göra för att, för att hjälpa unga att må bättre? Alltså jag tycker att Skolan är en jätteviktig plattform. Alltså så här, även om inte lärarna ska agera psykologer på nåt sätt så tycker jag att eh, vi borde ha föreläsningar i skolorna där vi mm. pratar om psykisk ohälsa. anledningar till det. Jag menar, ungdomar är smarta. Vi kan debattera också på så här, en makronivå vad det är i samhället som, som går snett. Liksom också. Mm. Och samtidigt få hjälp. Så jag tror det finns jättemycket som kan göras just på skolan. Mm. Vad bra. Tror du att det kommer vända den här kurvan någon gång Martin? Jag hoppas det. Och det här är väl exempel på att det finns krafter som jobbar för det. Mm. Eh, men sen tror jag att en viktig del är att arbetsmarknaden eh, snart ser annorlunda ut för unga. Det är viktigt. Tusen tack för att ni var med oss. Vilket initiativ måste jag säga.